olika människor har olika reaktioner. Jag är syster till Mikael. Ja. Ja. Tack för att du kom fram. Nej, jag önskar att du hade kommit fram. Aha. Istället för att springa direkt till medierna. Komma Nej. Fram till oss. Du tittade på mig flera gånger. Du jag såg att jag... Att det var syster. Nej, det spelar ingen roll. Man går väl och hälsar och tröstar. Mm. Om man vill visa riktiga känslor. Jag hade jag vetat att du var syster hade jag naturligtvis kommit fram till dig. Jag förstår att du är arg. Och besviken. Kan du förklara vad ni gör här? Nej, alltså på riktigt. Vad ni gör här. På riktigt vad ni gör. Som kom hit till den här manifestationen. Jag fick höra om den i eftermiddags och tänkte att då kommer människor att samlas, så vill jag gärna vara där och prata med människor. Jag har stått här och pratat med unga tjejer som spelar ett fotbollslag för att höra hur de har tyckt och reagerat och pratat med en del andra. Utom de närmaste. Jag visste inte att det var de närmaste. Vi var även på din debatt när Adrianas mamma frågade vad ni skulle göra åt våldet. Och vad hände efter debatten när kamerorna dog? Du kom inte fram till henne. Du beklagade ingenting, visade inga känslor. Och när var det här? Ett år sedan? Vi ställde frågan och nu är min bror död. Men kamerorna är viktigare så jag ska lämna er i fred.